Bör världsekonomin sätta identitet före kompetens? Detta anser allt fler globala investeringsinstitutioner och företag. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. De senaste veckorna har allt fler tunga näringslivsaktörer börjat ställa krav på vilken etnisk bakgrund och sexuell läggning som bolagsstyrelser bör innehålla. Vilka krafter pådriver denna förändring? Är det en seger för demokrati och jämlikhet när företag tvingas rekrytera sitt ledarskap baserat på kön och sexuell läggning? Och vad blir konsekvenserna när samhället sätter identitet före meriter? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Jag löper garanterat större risk att bli utkvoterad än inkvoterad, så om du gillar mina filmer hjälper du mig att kunna fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Det är endast tack vare ert frivilliga stöd som jag kan fortsätta att producera aktuella, frihetliga videokrönikor varenda vecka, så ett stort tack till de av er som bidrar. Vill du påverka den mediala könsmaktsordningen så kan du med fördel följa en vit, framgångsrik och heterosexuell man genom att klicka på prenumerera-knappen här nedanför. Se även till att klicka på den där inkvoterade klockikonen och prenumerera på mitt veckobrev som finns länkat i videons beskrivning, så missar du garanterat inte mina filmer, även när algoritmerna inte gillar dem. Jag släpper en ny aktuell videokrönika varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid med samma disciplin som en läslista från det nationella sekretariatet för genusforskning. Idag pratar jag om individualism, innovation och om identitet. Häng med! Att räkna folk utan hänsyn till deras gärningar. Det finns inget så ojämlikt som denna typ av jämlikhet, eftersom visdom ej fördelas jämnt ibland människorna. Så kommenterade den romerska senatorn Plinius den yngre diskussionen om politisk och social jämlikhet i romarrikets första århundrade efter Kristi födelse. Konflikten mellan börd och färdighet, mellan privilegier och kompetens och mellan identitet och meriter är lika gammal som den mänskliga civilisationen själv. Ambitionen att befästa makt genom blodsband uttrycks genom kejsarätter och kungahus världen över och är en maktordning som den praktiska meritokratin ofta trumfat genom att påpeka när kejsaren faktiskt är naken och alltså saknar kompetens. Övergången från feodala, livegna och skråbaserade samhällen till en ekonomi som var baserad på äganderätt, individuell frihet och företagsamhet utgjorde också den kraft som skapade den moderna civilisationen, vilken lyfte människan ur agrar fattigdom till industrialiserad rikedom på bara ett par korta generationer. Denna nya samhällsordning gjorde hela samhället rikare, eftersom det belönade kompetens i högre grad än blodsband och social ställning. Även om denna ordning ledde till en enorm välståndsökning för hela samhället premierades i synnerhet risk- och innovationsbenägna individer, eftersom kompetens, som Plinius den yngre konstaterade, inte fördelas jämnt bland människorna. Att olika delar av samhället blev rikare olika fort ledde till framväxten av socialismen. Denna ideologi motsatte sig resurskoncentrationen hos framgångsrika individer och företag under förevändningen att detta kapital på politisk grund istället borde omfördelas jämnt till hela befolkningen. De socialistiska staternas omfördelningsambitioner visade sig dock vara svårare att genomföra än vad man förväntat sig, för i samma stund som man eliminerade de marknadsekonomiska drivkrafterna sjönk de socialiserade verksamheternas produktivitet snabbt samman. Den marxistiska devisen “av var och en efter förmåga, åt var och en efter behov” kom således att göra behov till valuta och förmåga till belastning. Den som kunde bevisa sig ha stora behov och liten förmåga
tilldelades således resurser utan motprestation, medan den som hade stor förmåga förväntades arbeta hårt utan ersättning. Som konsekvens av detta stagnerade de socialistiska staternas ekonomier och utvecklade allt mer auktoritära och repressiva mekanismer för att kompensera det ekonomiska bortfallet. Berlinmurens fall 1989 markerade slutet på den klassiska västerländska socialismen, järnridån kollapsade och hela världssamfundet kunde med egna ögon se armodet, orättvisorna och det groteska förtryck som de socialistiska regimerna hade utsatt sina folk för. Men trots att detta gjorde de planekonomiska systemen politiskt irrelevanta ledde det inte till socialismens avveckling. Socialismen bara omgrupperade. Den socialistiska ideologin kännetecknas av ambitionen att vilja utjämna skillnader i samhället samt av en djup tillit till gruppens, kollektivets och massornas förmåga att organiserat lösa dessa problem genom styrning av alla samhällsfunktioner. Således betraktade inte vänstern de havererade socialistiska staterna som socialismens fel, utan som ett resultat av att förtryckande strukturer omedvetet hade tvingat folk att motarbeta de socialistiska ideal som de själva egentligen borde försvara. Denna tankefigur kallas inom marxismen för falskt medvetande och är ett begrepp som underkänner de förtryckta klassernas vilja, om de säger sig inte vilja ha socialism. I korthet innebär föreställningen om falskt medvetande att icke-socialistiska ideologier manipulerar arbetarklassen till att gå emot sina egna intressen genom att omedvetet försvara samhällets rådande maktstrukturer. Som konsekvens flyttade socialisterna sitt fokus från ekonomin till just dessa maktstrukturer, vilket intersektionalitetsstudiernas upphovskvinna Kimberly Crenshaw redan 1989 beskrev som kontemporär politik kopplad till postmodern teoribildning. Intersektionalitetsteori är ett analytiskt ramverk för att kunna sortera individer utifrån uppfattade maktprivilegier och förtryck. Dessa är enligt intersektionalitetsteorin kopplade till olika sociala och politiska identiteter i form av bland annat kön, etnicitet, sexuell läggning och religion. Intersektionen beskriver skärningspunkten mellan dessa olika maktpolitiska identiteter och försöker genom att identifiera dessa mäta graden av förtryck som marginaliserade grupper anses utsättas för. Exempelvis kan en intersektionell analys visa att en mörkhyad kvinna diskrimineras av ett företag som varken diskriminerar baserat på hudfärg eller kön. Detta beror på att ett dolt förtryck anses existera i intersektionen av dessa två identitetsmarkörer. Kvinnan diskrimineras varken för att hon är mörkhyad eller för att hon är kvinna, men för att hon är en mörkhyad kvinna. Detta intersektionella förtryck kan sedan byggas på med fler och fler marginella identiteter, som till exempel att kvinnan även avviker från den sexuella normen eller att hon är handikappad. Dessa lager av intersektionellt förtryck upprätthåller samtidigt otillbörliga privilegier för överordnade samhällsgrupper, där den vita heterosexuella västerländska mannen anses utgöra den förtryckande pyramidens topp. All kritik av den intersektionella analysen uppfattas därför som antingen falskt medvetande eller som privilegierade gruppers våld mot utsatta grupper, eftersom de uttrycker en medveten eller omedveten strävan att upprätthålla den förtryckande maktordningen. En överordnad identitet bedöms därför enligt intersektionalitetsteorin vara oförmögen att kunna förstå en underordnad identitets verklighet, och alla försök att diskutera den underordnade situation betraktas därför i sig som förtryck. That fellow? Fellow. That word is cisgender normative, okay? You're worse than Hitler! Men även tystnad betraktas som förtryck, eftersom detta anses utgöra ett passivt stöd av den existerande maktordningen. De personer som den identitetspolitiska analysen bedömer vara överordnade ges således bara en enda acceptabel reaktion: att hålla med om allt den intersektionella analysen säger, för allt annat utgör övergrepp.
Microaggression, cultural appropriation, offensive. På detta sätt vinner identitetspolitiken mark. Genom att stigmatisera allt som inte är lydnad och bifall. Ifrågasätter du allas lika värde? Är du rasist? Är du ett hot mot demokratin? Bör sådana som du ens få uppbära försörjning, få uttrycka sig, tillåtas vara med i samhället? –1968 myntade den tyske radikalsocialistiske studentpolitikern Rudi Dutschke begreppet “den långa marschen in på institutionerna”. Detta var en strategi för att gradvis genomföra den socialistiska revolutionen genom att steg för steg ta över samhällets institutioner inifrån. Detta är vad den identitetspolitiska doktrinen har ägnat de senaste 30 åren åt att göra. Att steg för steg kräva små eftergifter, vilka i allt högre grad inneburit att samhället accepterat dess centrala premiss, att det existerar förtryckande maktstrukturer bortom begrepp och diskussion, vilka endast kan åtgärdas genom att identitetspolitiken bereds mer inflytande i samhället. We insist on a chair of anti-nuclear studies and a nuclear-neutral curriculum pathway. Absolutely, Teddy. Föreställningen att hela den västerländska kulturen genomsyras av omedvetet förtryck har på detta sätt stegvis normaliserats. Från synbart oförargliga önskemål om omplacering av otidsenliga kulturuttryck till att välta statyer, att kräva språklagstiftning. Some people on the campus saying pronouns like he, she, him or her do not represent them accurately. Now the university wants staff to use alternate pronouns. Och ett framtvingande av en moraliskt korrekt identitetssammansättning av världsekonomin. Bråket om Konstfacks utställningslokal Vita havet kan tjänstgöra som ett närliggande och aktuellt exempel på hur denna utveckling äger rum. I korthet anser ett identitetspolitiskt studentkollektiv att färgen vit i utställningssalens namn utgör en del av skolans rasistiska strukturer och man kräver därför att lokalen ska byta namn. Efter att konstprofessor Sara Kristoffersson bemötte dessa krav med svaret att namnet saknade rasistisk innebörd initierades ett medialt upprop med identitetspolitiska angrepp på professorn. Kristoffersson anklagades för att ägna sig åt härskartekniker, för att sabotera den sällsynt inkluderande dialog som studenterna ägnade sig åt och åt att försvara ojämlikhetsskapande strukturer. Gradvis försköt uppropet således frågan om salens namn till att istället handla om professorns moraliska kvaliteter, eftersom hennes ovilja att förbjuda en färg likställdes med stöd av rasistiska strukturer. Argumentationen är för en utomstående naturligtvis helt befängd, men ur intersektionalitetsperspektiv är det helt rimligt att anse att färger bör förbjudas eftersom de kontextualiseras utifrån den utsattes subjektiva perspektiv, vilket ingen annan äger rätten att ifrågasätta utan att också detta betraktas som våld. How dare you question? Att göra långsökta rasistiska tolkningar av färger utgjorde ett av komikern Chris Rocks centrala humorsegment under början av 1990-talet. I'm talking about the man that invented the game of chess. A game that for some racist reason cannot start unless the white piece moves first. Men 1990-talets humor är dagens verklighet och intersektionalitetsteoretikerna menar allvar med färgcensuren, vilket nu gör framtiden oklar för en hel svit olika typer av kulturuttryck. Ett parallellt exempel är hur sommarens BLM-kravaller i USA framgångsrikt framförde krav på att avskaffa polisväsendet under föreställningen om att polisen borde ersättas med en holistisk och inkluderande trygghetskår. Som ett brev på posten eskalerade naturligtvis kriminaliteten, vilket chockerade kommunförvaltningen i Minneapolis som urvaket plötsligt frågade var polisen egentligen höll hus nu för tiden. Man ångrade sedermera beslutet att avskaffa polisen och har nu inlett en omfattande nyrekryteringsprocess för att återuppbygga poliskåren.
Men identitetspolitiken befattar sig inte med praktiska konsekvensanalyser av de samhällsingrepp man kräver, eftersom varje misslyckande, varje våldsamhet och varje oönskat utfall tolkas som ett resultat av just de förtryckande strukturer som måste bekämpas genom mer identitetspolitik. Looks like many more years of the same are to come. Det är varken viktigt vad olika samhällsfunktioner och individer har för kompetens eller vad de uträttar för arbete. Det enda som betyder någonting är deras identitet och deras status i den intersektionella maktordningen. All about power. It doesn't work without power. Denna instrumentella och biodeterministiska människosyn exemplifierades nyligen i samband med ett försök att öka mångfalden i symfoniorkestrar. År 2013 initierades därför en bred satsning på så kallade blinda provspelningar, där de sökande musikerna placerades bakom ett skynke så att rekryterarnas omdöme inte skulle påverkas av fördomar rörande personens kön eller hudfärg. Denna satsning hyllades inledningsvis som ett sätt att utplåna fördomar och könsojämlikheter och framhölls som en modell som näringslivet borde ta efter. När det under förra året stod klart att blindtesterna inte alls gav den identitetssammansättning som intersektionalitetsteoretikerna önskade framfördes omedelbart istället krav på att avskaffa de blinda provspelningarna och att rekryterarna istället nu skulle ta hänsyn till de sökandes kön, etnicitet och sexualitet för att helt enkelt forcera fram den önskade identitetssammansättningen, oavsett vilka musiker som bedömdes vara duktigast. Den identitetspolitiska rörelsen är helt ointresserad av att skapa lika möjligheter för alla människor oavsett etnicitet, kön eller sexuell läggning, utan är istället fullständigt fokuserad på att styra exakt vilka grupperingar som ska tillåtas göra vad. Och man är fullständigt ointresserad av både meriter och kompetens, oavsett vad detta får för konsekvenser för samhället. Identitetspolitiken har nu arbetat sig ända in i näringslivets hjärta, och i januari i år aviserade världens största kapitalförvaltningsbolag, amerikanska BlackRock, att de kommer att börja ställa krav på den etniska och könsmässiga styrelsesammansättningen i de bolag man investerar i. På samma sätt kungjorde i december den amerikanska Nasdaq-börsen att man nu kräver insyn i hur de noterade bolagens styrelsemedlemmar identifierar sig sexuellt för att handel med bolagens aktier ska tillåtas. Även onoterade riskkapitalbolag som Yale Endowment Fund ställer sedan en tid tillbaka krav på bolagsstyrelsernas identitetsmässiga sammansättning, och sökmotorn Google etiketterar sedan förra sommaren företag baserat på ägarens hudfärg. Att investeringsbolagen fattar dessa beslut har flera orsaker. Dels har det institutionella trycket från flera olika håll ökat, så att man bedömer det nödvändigt att anpassa sina företag ideologiskt för att vara gångbara i ett samhällspolitiskt klimat som alltmer präglas av identitetspolitiska krav. Även rekryteringsunderlaget har i allt högre grad kommit att ställa krav på att de företag man vill arbeta för ska följa de identitetspolitiska ideal som man internaliserat under sin studietid, och sannolikt har dessa företag också rådgivare och konsulter som aktivt arbetar för att påverka styrelserna i identitetspolitisk riktning. Dessa beslut hyllas nästan förbehållslöst som en modernisering av näringslivet, där medveten reglering av styrelsernas identitetsmässiga sammansättning uppfattas som socialt ansvarstagande. Konsekvenserna av dessa drastiska förändringar av näringslivets funktionssätt riskerar däremot att bli katastrofala. För det första innebär prioriteringen av identitet över meriter en återgång till en typ av ledarskap där blodsband och socialgrupp tillåts trumfa kompetens, vilket i praktiken innebär en partiell avveckling av den ledarskapsmodell som från 1700-talet och framåt skapat både innovationsbenägenheten och den välståndsökning som möjliggjorde det moderna kunskapssamhället. För det andra så institutionaliserar detta ett integritetskränkande behov av att kartlägga människors privata sexuella preferenser, deras etniska bakgrund och deras religion. För det tredje så blockerar det den marknadsmekanism som gjort näringslivet benäget att just inte diskriminera
För den som vill maximera sin tillväxt måste skapa värde och välkomna alla sorters kunder, och den som vill maximera sin produktion kan inte bry sig om vad de anställda har för bakgrund. Den som är mest kompetent måste alltid få jobbet om verksamheten långsiktigt vill överleva på en fri och konkurrensutsatt marknad. Konsekvensen av att de identitetspolitiska idealen nu genomsyrar många stora institutionella investeringsbolag sätter storskalig press på mindre företag med investeringsbehov att anpassa sig efter dessa intersektionella krav, på kompetensens bekostnad. Detta kommer med stor sannolikhet att sänka innovationsbenägenheten, sänka produktiviteten och hämma möjligheterna för verkligt integrationsarbete. Denna utveckling lägger ett mycket stort ansvar på ägarledda verksamheter att långsiktigt försvara den meritokratiska affärsmodellen där kompetens, uppfinningsrikedom och produktivitet går före etnicitet, kön och sexuell läggning. Eller som Plinius den yngre anmärkte i ett av sina senare brev till kejsar Trajanus: “Vi måste anstränga oss i vårt yrke och inte ta andras inkompetens som ursäkt för vår egen lättja. Det saknas inte publik, men det är upp till oss att producera någonting värt att ta del av.” Tycker du det är viktigare att prioritera kompetens och meriter än identitet och grupptillhörighet? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner, och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal när du ändå är i farten? Har du egna erfarenheter av identitetspolitik på din arbetsplats? Dela i så fall gärna med dig av dina erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Kom dock ihåg att alltid vara artig, även mot dina meningsmotståndare. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag är helt ointresserad av identitet. Men jag älskar kompetens. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.